Här tänkte jag att jag skulle presentera blodsopp, Boletus luridiformis. Och vi är i en bokskog i Skåne. Blodsopp trivs tillsammans med bok och ek och kan även faktiskt i sällsynta fall hittas med gran. Vi kan börja titta på hatten. Den kan ha olika nyanser av brunt. Har en väldigt vacker sammetsaktig yta när det är torrt ute. Och när det regnar så blir den alldeles glansig. Här har vi lite olika sorter. Om man vänder på den sen och tittar under så har den röda rörmynningar. Den är alltså röd under hatten. Och som ni ser här så när den blir lite äldre kan den bli lite ljusare men ändå röd. Foten har små fräknar. Den har alltså inget ådernät. Och vi brukar ha som minnesregel blodplättar. Blodsopp, blodplättar då. Svampen är gul i köttet. Ska se. Och när man skär i den så blir det en reaktion med syret och den blir alldeles vackert blågrön. Det är en väldigt fast och fin matsvamp som jag gärna plockar och lägger i min svamptork. Ja, jag vet inte om jag ska säga någonting mer än att ni kan titta på olika storlekar här. Det är bra att komma ihåg att svampar är individer och kan se helt olika ut. Beroende på vilken ålder de är, var de har vuxit någonstans och så vidare. Om det är torrt eller fuktigt ute.